Så där, nu har jag en allmän vektor AB och jag ska beräkna längden av den, så får jag den till så här då. A i kvadrat plus B i kvadrat, roten ur. Så där. Och så sen ska jag beräkna K. Och nu kan vi ju göra den här räkneexercisen en gång till som jag gjorde i A-uppgiften. Vi tar och beräknar K gånger V här också. Den är ju då detsamma som K, A, B. Som är lika med K, A, adderat med K, B. Så längden av K, V, den är då K, A i kvadrat, adderat med K, B i kvadrat, roten ur. Och det här då kan jag skriva som K i kvadrat A i kvadrat plus K i kvadrat B i kvadrat, roten ur, bryter ut ett K i kvadrat, A i kvadrat plus B i kvadrat, roten ur, KV. Så där. Och så sen använder jag räkneregler för kvadratrötter, så ser jag att det här är detsamma som roten ur k i kvadrat multiplicerat med roten ur a i kvadrat plus b i kvadrat. Så där. Roten ur k i kvadrat är k. Så där. Och eftersom jag vet då att längden av k gånger vektorn v är lika med 1, så ger det här att 1 är lika med k multiplicerat med det här a i kvadrat plus b i kvadrat. Och så dividerar jag med roten ur a i kvadrat plus b i kvadrat, så får jag alltså då att k är lika med kvoten 1, roten ur a i kvadrat plus b i kvadrat. Sådär.